Ja, det här är en instruktionsfilm för att kunna montera körskyddet Kiel Pro. Och båten i fråga är en H40. Vad vi nu har gjort, det är att vi har modifierat körskyddet. Och det kan man ju se då på de här så kallade gälarna som sticker ut. Den har en ganska ansenlig bulb, vilket innebär att den främre delen utav kölen i nederkant vid radien, den är ganska rak. Och därför så måste den modifieras i ganska stor utsträckning. Men vi har lyckats väldigt bra med det. Det finns lite luft kvar och det kommer att då att fyllas ut med lim. Jag har också ritat efter kölskyddet för att vi ska kunna se var vi ska applicera lim. Båten är ställd i lod, jag får säga, och det innebär att vi har ett lodsnöre och allting ska då stämma för att man ska kunna få det här kölskyddet rakt monterat. Innan allt arbete sätts igång så ska ju då materiel tas fram och det är nödvändigt att ha en plats för den här materielen och lägga upp det på ett klart och tydligt sätt. Så att när själva limningen äger rum att det inte någon tid går förlorad. Därför att själva limmet har en begränsad tid då man kan utföra rörelser med själva kölskyddet för att kunna få det i ett bra läge. Ja, då har vi kommit till nästa moment och det innebär att kölskyddets insida som är blankt ska slipas. Och därefter så ska man applicera en primer M över hela limytan. Det ska vara på en trasa, strykas omkring och sedan så får man vänta ungefär en halvtimme vid 10-20 graders värme. Och idag så är det ungefär 10 grader så att en halvtimme efter applicering så kan vi utföra limningen. Här kan man se den här bulben som jag har pratat om tidigare och den är i stort sett rak i framkant. Och det innebär att om vi tittar på kölskyddet så ser man en massa spår. Och det är då ett antal sticksågsspår som är uppsågade för att kunna bredda kölskyddet. Det blir så att säga som gälar. Under till på kölskyddet så har vi också modifierat det. Utav den enkla anledningen att den här vinkeln som kölen har stämmer inte helt överens med den tillverkade profilen kölskyddet. Och då kan man modifiera underdelen utav själva gummit. Det som nu har skett det är applicering utav primer M på insidan utav kölskyddet. Som man kan se där. Men det är inte primer M man ser utan det är ISR 7005. Limmet som är applicerat dels på kölskyddets insida och också på kölens utsida. Nertill så vet vi att det behövs extra lim därför att det finns en liten luftficka. Och den kommer vi nu att fylla ut. Och det kan man se då utav appliceringen allra längst ner. Till vänster i bild på kölskyddet. Det som nu ska ske det är limning mot kölens framkant. Därför så är de här banden utlagda och vi har provat att det verkligen fungerar. Det är två band utlagda och mer ska det inte vara därför att då blir det ganska rörigt. Utan det räcker med ett eller två. Så nu kommer vi att utföra limningen. Limningen är nu avslutad. Innan vi kom så här långt så appliceras lim som vi sa tidigare på in- och utsidan utav kölen, insidan kölskyddet. Sedan så har det visat sig att det var en hel del luft i den nedre delen utav kölskyddet gentemot kölen. Och det hade att göra med att konstruktionen, kölkonstruktionen var lite annorlunda jämfört med hur det såg ut på själva kölskyddet. Det har inneburit att vi har tagit det blå bandet precis vid kölspetsen eller ja, längst ner. Det har vi dragit lite försiktigt så att vi ser att vi kan få en linje som följer kölens framkant och över kölskyddets mittre del. Det finns en sån liten anvisning. Den är inte stor men den syns. På film så kanske den inte framkommer var den finns någonstans.
Så ligger det till där. Sedan så har vi tagit ytterligare ett spännband. Och spännena är då på styrbordssida. Och det gör att kölskyddet vill gärna gå över lite grann på styrbordssida. Eftersom vi har lim på nu så blir det som ett glidmedel. Och det måste kompenseras på något vis. Och då har vi tagit två spännband där vi har lagt spännena på babords sida. Och då får vi kölskyddet att inta en bättre linje gentemot framkant kölen. Sen har vi också på respektive sida, och det kan man ju se här, satt en brädlapp. Och det är för att trycka in den bakre delen utav kölskyddet. Och då pressas limmet ut och då får vi en bättre anläggning. Men innan vi kom så långt så knackade vi med en ganska så kraftig bräda från kölskyddets främre del och sen akteröver för att pressa ut limmet. Och efter det så skruvar man de här längsgående brädorna. Och det går att ha vanlig självgängande skruv under förutsättning att det är bly eller plast man skruvar i. Är det en järnköl så blir det lite knepigare. Då får man ha ytterligare spännband längre upp. Och mellan spännbandet och kölskyddet så har man kilar. Allting utav det här som jag nu har pratat om, det måste alltså förberedas innan man gör själva limningen. Vi har haft ganska gott om tid idag eftersom temperaturen har legat runt 10 grader. Det som nu återstår, det är att vänta i 4-5 dagar. Vi väntar 5 dagar kanske. Och det har att göra med att det är låga temperaturer, det tar längre tid att härda och kölskyddet kommer att peta ut så att säga där det inte har en anläggning mot kölen. Men om vi ger oss till tåls de här 4-5 dagarna, då kommer också limmet att härda så pass så att dess funktion innebär att man får en bra vidhäftning och då är kölskyddet fixerat.